så misslyckas. Där var vi i somras. På Sandön. Var vi där? Ja, där till vänster. När jag frågade vart framme, hon var halv åtta. Jaha. Och det var fortfarande varmt och soligt. Hur minns du vad du frågade? För att jag var så förvånad att klockan var halv åtta och jag låg och solade. Han glömmer aldrig den. Jag minns många detaljer. Allt utom vad jag lägger i julklappen. Alla ska du också göra. Varför du kom med? Nej, nej. Vad du nu heter. Hon heter Valdo. Precis. Valdo. Snälla, kan du visa mig Valdo? Ja, det kan jag göra. Surprise! Kanske lite mer, Alec. Vad gör du till Mardu? Ja. Och du tar våra rötter i. Ja, det är klart, Waldo. Jag ska visa dig vem Waldo är. Hej! Shishko! Åh! Oh! Det där var fett gott. Nu kommer Bimbo! Daj. Burn, baby, burn. Nu kan jag hämta en ny pinne som är ännu bättre. Hej Waldo! Jag okej, det var snabbt. Tack. Hej Waldo. Vem är Waldo? Den blicken. Den